Tjena. Tjena Marcus, kommer du springa så här på en väg som jag har byggt? Okej, det finns bara en byggnad i hela Industrial Underground. Ja, det är den här. Det är den, och det är ett lotteri. Det är det enda som finns. Så det som den här kommunen satsar på helt, det är Ja, gambling. vi hade ett kommunmöte här, några stycken, och så tänkte vi, vad är det viktigaste? Vi kan bara bygga ett hus. Vad behöver en stad? Nej, det här är det. Det är bara gambling som behövs. Ja, precis. Ja. Tre diamanter här uppe symboliserar Triss. Åh. Det var inte meningen alls, men nu kommer jag på att det kan det vara. Ja, just det. Förut var det Quadro-Triss här, men nu har jag dragit ner det till tre igen. Nu är det klassiskt Triss. Ja. Här har jag mitt gamla Triss-lotteri. Nej, inte gamla, mitt nya Det står Triss-lotteri. MGG Trist 2017 här, eller Precis, det är för att 2K17. det är för att det ska vara så här. Det ska vara så nytt och fräscht det bara går liksom. Så det är därför det ska vara 2K17, bara för att det är så hipp att Ja, säga ja, men 2K. 2K, nej, K, det associerar man ju med, ja, det står ju för tusen, Ja. men rikedom, det känns rikt att använda ordet K. Istället för att bara skriva nollor. Ja, eller bokstaven K, förlåt. Ja, de här skyltarna är inte så missvisande, va? Lägg i din insats i kistan, du får välja valfri kista, det spelar ingen roll vilken det är. Ja, okej. Jag kan läsa lite vad det står på skyltarna. MGG Trist 2K17, som sagt, det är det du skrattar åt. Detta är byggt av den när jag byggde det för länge sedan. Det här Trist-lotteriet funkar inte på det sättet som det gamla gjorde, att du betalar samma summa varje gång för att få spela, så finns det en chans för att vinna. Utan här så lägger du i valfri summa. Säg att jag ska spela, jag lägger i fem diamanter, så. Och så spelar jag. Och beroende på vad jag då får så multipliceras det jag har satsat. Så Det får står man ju här. 3 diamonds så får du gånger 300 av Ja, din insats. precis. Vi kan ju börja här uppe. Tre slabs, det är det vanligaste som man kan få. Då gångras det med tre. Så att, om jag får tre slabs, då får jag ju då alltså 5 gånger 3, 15 diamanter. Och tre slimes, 8 gånger 5, alltså 40, och så vidare och så vidare. Hur Ja, stor så chans är det att få 3? av varje. Ja, eller alltså att få 3 överhuvudtaget av någonting är väl också ganska liten chans. Nja, jag har gjort en liten räkning på det. Att, tre slabs, det är det vanligaste. Det är drygt 8% chans faktiskt. Det är väl ganska liten då. Ja, det är Fast det det är inte sant. riktigt. Nu har du bara vinster. Det finns ingenting som är så här att du får stanna kvar. Inte än. Det här blir ju klart för ungefär en kvart sen. Och du menar att du inte planerat ut alla buggar? Nej, det har jag ju verkligen inte gjort. Det är det som har gjort att jag aldrig blivit av, för att jag bara håller på och felsöker i oändlighet tills jag går Ja, in i exakt. väggen och så blir det inte Lika av med bra det. öppna det direkt och Ja, få se hur det precis. fungerar liksom. Tre slimes och tre redstone, det är samma odds på dem. Men det är olika. Ja, det var som förra lotteriet också, hade ju Ja. typ lapis lazuli och Ja. någonting som var T samma tittar man sak. här uppe i de här dispenserna så ser man att det är fyra stycken sten, två slots med slime balls och en med diamond. Ja, just det. Så det kan man ju räkna. Men det är drygt 8% chans att man får fyra, eller att man får tre stycken slabs. Det är ungefär 1% chans att man får slime och redstone. Och sen för att få tre diamanter så är det faktiskt bara 1,3 promilles chans. Ah, Så att, ja. promilles. Så att om man räknar lite dåligt på hur många gånger du behöver spela för att faktiskt vinna en gång på det här tre diamanter så är det ju över 1000 gånger. Ja. Okej, men fan, då kör vi. Sluta snacka, så kör vi. Ja, absolut. Ska Okej, du jag göra en lägger liten in min insats eller? insats här. Vi kör på femma första. Ja, du kör. Åh, vänta, Nej, nu vad blev det fan, sex vänta. Oj, någonstans. ser jag så? En femma där, Sitter och kollar eller vad? Nej, nu blev det sex. Okej, Nej, en femma. Tack. ja. Den sugs in i min kassa. Det Hur är många så. försök får man innan man kan få det här? Eller är det ett spel liksom? Nu. Ja, nu är det ett spel. Du får inte typ 3 försök att vinna någonting. Typ. Nej. Okej då. Kan man ju utveckla om man vill köpa så här spelpaket och så vidare. Ja, skitsamma, nu kör vi. Nej, du fick fan Alla det. olika! Shit! Fast det är att få diamant, vet du, det är inte lätt. Nej. Men jag tänker det, om det är 8% chans att få det lättaste, Ja. då betyder det att alltså de andra, då är det ju liksom 8% chans att jag faktiskt går härifrån med en vinst överhuvudtaget. Så då är det alltså 92% chans att jag förlorar på det här lotteriet.
Alltså, du får ju tänka så här att mina odds här, de är fortfarande 1000 gånger bättre än svenska spel. Men innan har det alltid varit att du går med. Nu är det så här 92% chans Nej. att man förlorar. Men så här funkar det, att det är samma odds att du får vinst som förut. Det är exakt samma odds. Det är exakt samma placering i dispensen. Allting handlar om hur mycket du är beredd på att satsa. Ja, men om det är 8% chans på det lättaste att få, Det var det då är det förut också. mindre chans att få på de andra. Vilket Ja. betyder att det åtminstone inte är mer än, nej just det, kan vara mer än 8, men alltså plussar vi ihop alla chanser som finns på allihop, så blir det väl totala liksom vinstchanser överhuvudtaget. Ja, den är inte jättehög. Nej. Nej. Men på alla andra lotterier har det varit typ 58% chans, eller så här, typ 60% chans att man vann någonting eller fick behålla sin liksom. Ja, vi behåller, men det var inte större chans. Det var ju fortfarande exakt samma odds att du fick 3 stycken av det lättaste. Jag tvekar det här lotteriet, alltså. Jag tror inte det här är samma som det andra. Det är helt samma. Exakt samma odds. Okej, Ska vi vi satsa testar två lite till. mindre? En tvåa kör du. Då kör vi en tvåa. Vi kan ju skriva lite en fin tvåa där bara för att. Ska vi se. Nu kör vi här. Nej! Fan, ta det Jäkel. här lotteriet! Jag ska till två till. Ska vi, vi kan ju författa en ny regel kanske. Om det dyker upp. Ja, vi kör en till två här då. Ja, vi kör en till två Jag för att tror se det om vi hade kan varit skriva. mer värt ifall det var att man fick 3 försök per insats. Ja, det skulle man kunna göra. Men då blir det ju. Nej, fasen, det går inte. Då måste jag ju sänka prislapparna här, vet du. Nej, jag tror fan, alltså i min hjärna så går inte det här ihop, så att det känns som att det här är felräknat. Vad är felräknat? Att vinsten är, alltså att det är för liten chans att vinna överhuvudtaget. Nej, det är exakt samma som förut. Du ska få ett spel här. Du betalar 2 diamanter. Jag gillar noterna dock. Jag har faktiskt Ja, du varit gillar spela tonerna. vidare. Ja, jag har känt två till nu, tack Jag för känner dem. 2 till. Ja, okej. Fasen, Marcus. Okej, en etta. En Jag ska etta, ja. spela slut på alla de här 53. Jag satsar helt på att jag tror inte jag kommer vinna på någon av dem. Okej. Eller jag tror jag kommer vinna på inte mer än 8% av dem, om vi säger så. Ja, men ja, då vi provar. En diamant. Så var det. Du vann inte. Nej, nu är en till diamant, fan. En till Låt mig diamant. vinna mer. Tänk om du vinner 3 diamanter nu. Kommer bli förbannad för att du inte satsade 5. Nej, då kommer jag testa och fortsätta en hela tiden. Ja. För att se om det är flawed. För om jag inte vinner en enda gång på 53 gånger, Ja. då borde systemet vara flawed. Om man säger så. Okej. Eller hur? Ja, jo, ja, det beror ju helt på egentligen chans, men. Åh! Vad fan är det? Vänta, Ett gånger. gånger 8. Då får du 8 stycken. Shit, det är fan askrutet Din lilla jävel lotteriet alltså. ju! Okej, ja, då är vi tillbaka då. Nu kör vi en igen. En etta, okej. Okay. Då kör vi. Oh, det kommer en liten slime Okej, där igen. Jag kan ju en säga så till. här. Jag kan ju säga så här att när jag felsökte det här i början så fick jag typ de 7 första gångerna fick jag 3 stycken stenar i rad. Fick du? De 7 första gångerna. Ja, typ. Så att Jävlar. jag tänkte så här, shit, det är skitlätt att vinna. Det kommer jag inte ihåg liksom. Ja, det är ju du som har läst sannolikhetslära, så antagligen är det du som har rätt. Men Nej, jag har bara räknat ut procentchanserna. Men hur det funkar i praktiken, det är ju annorlunda. ja, Vi skulle faktiskt kunna göra en ny regel. För det kommer jag på nu, och det gör bara saken roligare. Får man två samma omspel? Jo, men så var det förr också. Ja, jag tog bort, det var lite till och från, vet jag. Okej. Men det kan vi införa nu. En Det diamant. tror jag gör det mer värt faktiskt. Det tror Ja, jag folk kommer gilla mer. jag tror också det. För att annars blir det som Andreas lotteri. Eller hans kanske var så. Vet du fan. Kommer inte ihåg hans, va? Nej, jag kommer inte ihåg heller. Det var Ja, öppet en dag. det var det. Nu kör vi. En diamant. Ja. Åh. Nej, Ja, ja. omspel. Omspel här. Blir det omspel?
Då kör vi klick. Det här är mer intressant. Det här är mycket värre. Omspel. Shit. Det här kan jag också göra så att jag dör. Alltså jag inte dör. Men... Omspel, ja. Omspel. Nej. Fan, det är inget omspel. Jag förlorar mig. Okej, okay, men det här är fan mer värt. Jag kör 5. Ja, du kör, nu kör du en 5. Ja, det, här, det känns som att man kan vinna bättre för henne. Okej. En 5. Jag känner mig redig. Ja, omspel. Omspel. Alltså. Känner du nu adrenalinet rinner till? Här? Ja, det här var mycket bättre. Det andra kändes så här lite hopplöst typ. Ja, här finns det alltid en liten extra. Och om man förlorar... Vänta, fick... Ja, omspel var det. Omspel. Alltså, det är så här, om du ser de två första och de är olika så har du ändå hopp till den tredje för att det ska bli samma som någon av de andra. Ja, exakt. Ja. Så det gör mycket mer känsla att säga att omspel. Fasen. Alltså, för att det inte ska bli omspel för länge så adaspakte. Jag tycker det är mer intressant för att det kommer inte säkert vara, alltså, folk kommer ju nog inte köa upp för att spela, så då kanske det är bättre om ett spel håller längre. Ja, alltså, det är inte, men det var förr i tiden. Åh, du satsar en 5 igen. Ja, för fan. Fy fan, alltså, okej, då kör jag en 5 igen. Nej, fan, alltså, jag kör en 5 till. En 5 till. Du kör en 5 till, alltså. Shit. Mycket 5 kronor på marknaden här. Fy fasen. Jävlar. Omspel. Okej. Okay. Omspel. Omspel. Okej. Nej! 3 gånger 15, för fan, ge mig fötterna av allt för helvete. Varsågod. Tack så mycket. Nu har jag lika mycket av att jag börjar med nästan. Okej, 5. Nej. En 10. Fan. Jag kör 10. Ser du, jag har lyckats. Det är så här det kommer gå. Folk kommer stå till sig. Ja, men vad fan, 100 av allt. Nu kör vi. Okej. Okay. En 10. Fan, det är första gången det är tvåsiffrigt som satsas i salongen här. Nej! Förlorade direkt. Okej, okay, jag kan satsa en 10 till. En 10 till. Ja, okay. Det fan med 5 år alltså. En 10 till här. Omspel! Snack om att det där kommer bli ett nytt begrepp som folk kommer skriva i kommentarerna. Omspel. Ja, jag älskar den showen. Omspel. Herregud, det är 10 på G här. Fy fasen. Yes! Det är en jäkel. Vet du vad det blir? Det blir 30 diamanter. Nu har jag tjänat tillbaka alla pengar. Jag har slösat ungefär. Jag har fortfarande slösat pengar. Ja, fast har du gått plus nu igen? Nej. Nej, okej. Okay. Jag fortfarande gått plus. Så länge jag inte går plus så är det inte flad med det här konceptet. Om du går plus så är det jag som måste ändra mina regler på något sätt. Ja. Okej, 10 igen. Eller nej, vänta, vi kör 20. Nej, herregud. Fan, det närmar sig. Det här... 20 för fan. Herregud, okej då. 20, det här... Okej. Okay. Ser du, jag säger, man kommer in i det här. Man måste ge några chanser. Sen, jävlar. Omspel. Återstår 2 slimes. Förresten, när du vann 30 förut, jag kunde inte se den första som kom ner, för det är en bugg som sker ibland. Mm. Att ibland så syns inte den, men du kunde se den, men jag kunde inte. Men om jag går fram till den, då ser jag att den, du vet, jag får den liksom, plockar upp den, så då kan jag se vad det är för någonting. Det är omspel 20. Omspel. Nej, fast det är omspel. Ja, där, precis. Nu var det så att nu kunde jag inte se den. Men jag plockade upp den så kunde jag se att det var en slab. Okej, okay, omspel. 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 Det här är inte nådet för själen, för guds skull.
Nej, det är sprukt. Snacka om adrenalin alltså. Okej, 10 för fan. Jag måste vinna tillbaka mina skulder. Okej, 10. Nu är det 10 på marknaden. Då jag måste försöka med här barn. Nej. Nej. Okej, 10 igen. Okej, 10 ännu en gång. Då kör vi. Omspel. Okej, omspel. Omspel. Det är jätteofta att det blir 2 stycken redstone och 2. Så att man tänker, ja, fast jag räknar ut det. Det är 1% chans att det blir det. Där sprack det. Okej, okay, då kör vi 5 nu. Okej. Okay. Måste vinna 5. Mer pengar till kommunen. Ja. Måste säga det också, att jag funderar på att höja 3 diamanter summan. Till typ 1000. Ja. För fan. Alltså jag tror så här att om någon kommer vinna på den så kommer det sannolikheten att, det är en, att, någon, att den personen har satsat högt, den är låg. Mm. Men tänk om någon satsar 1000 diamanter och så vinner de gånger 1000 liksom. Då förlorar det hela din. Då blir det en jävligt bra video. Men du, ja det blir det ju. Men du borde typ sätta en så här maxgräns på typ att du kan vinna max 3000 eller någonting. Att det är så här, om du vinner högsta då vinner du alltid 3000. Alltid 3000? Det är ju värdelöst ifall någon alltså, har satsat en diamant. Om du vinner högre än vad... Aha. Alltså, om du vinner högsta som går att vinna, det vill säga att om du satsar hela din förmögenhet och du vinner det, på det. Det är ganska svinigt på sätt och vis. Tänk om personen har satsat, nu satsar jag fan 200. 200 gånger 300, vad fan inte det? Det är typ 60 000. Nej, så mycket har jag. 6000. Ja. Nej, jag fast vem satsar 200 diamanter? Ja, satsar typ 200 diamanter. Den personen förtjänar. Åh, oh, omspel, man. Det är jätteglig och knappen är inte beredd. Oh my god. Nej, där sprack det. Shit, okej, 5. En femma till. Omspel. Vilken fin uppsättning av diamanter i mitten. Så sten. Ja, just det. Det är fint. Åh, nej. Fan, det sprack igen. Okej, 5. 5, okej. Okay. 5. Omspel. Du har en knapp på varsin sida, bro. Ja, det är sant. Omspel. Precis, så nu kan jag gå hit och klicka. Ja, exakt. Det är sant. Det borde installera. Omspel. Fan, jag blir också nervös av det här. Omspel. Omspel. Det är löjligt nästan. Fan, jag var död av den där. Men fan. Ah, okay. Nej, fan. Okej. Okay. Då blir det en 3 nu. En 3, ja. Jag har bara 5 diamanter kvar efter det. Okej. Okay. En 3. Omspel. Åh. Omspel. Men du har satsat ganska högt ändå. Jag räknade med att du skulle satsa en typ per gång. Jag vill vara död av glädje. Omspel med 2 diamanter. Jävlar. Fy fasen. Omspel. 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 Det var en fin uppsättning igen. Ja, just det. Det borde vara en kombination. Fin uppsättning. Ja, just det. Omspel. Omspel. För att det inte ska bli omspel 1000 gånger. Man måste se hitta något system för det nästan, tror jag. Ja, där sprack det. Jag tror att ett system som är bra kanske är så här att du måste få 2 i rad. Alltså de måste ligga bredvid varandra. Ja, det är sant. Eller typ att det bara får vara sten 2 gånger i rad en gång typ. Något sånt här. Du har satsat den eller? Mm. Okej. Okay. Jag ska bara starta om
min video. Den är slut nu. Den är 20 minuter. Ah, okay. Så jag ska bara starta den i. Så vi ses i nästa video. Bam. Yeah.